hans kan finde også, at det vel bliver det grædde, der også er herfra. Hvor mener du, at du får det plads med grædde? Grød brug brødet, du så får det plads med her. Kasse brødet, som ikke får plads. Det er grædde. Så det var ganska kul av den anledningen liksom. Men som sagt, de som gillar det tycker om spurten när de kommer i mål att de liksom är helt förstörda, de här stackars skidåkarna liksom, ögonen står åt alla håll och det snor och de kommer i mål på riktigt som trillar ihop. De ser inte glada ut, men ser ut som de håller på att dö. Det älskar ni som gillar skidor. Mm. Jag har ett tips till er då, att åka ner till Italien och titta på båtflyktingarna. Åh, oh, vad de kämpar! Ja, det ser helt utmattade ut där, det är fantastiskt! Mer grädde! Man undrar nu hur mycket mjölksyra har de? Det var ju någon svensk vann nu, Kalla vann och en annan killsvensk också. Det var väl kul? Eller jag vet inte. Men jag tyckte det var härligt att den här oplyga nationalismen kom fram då. Att alla var så, jag hejar på den människan! Varför då? För att den